Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. På kanalen så har jag redan öppnat Mooly Collections 12 dagars adventskalender. Idag ska vi dyka in i deras nytillskott i adventskalenderhimlen. Det är nämligen Mooly Collections stora 24 dagars adventskalender. Och jag är så jävla taggad. Jag öppnade den lilla i silver, det här är den stora i guld. Jag har fått dem här ifrån Mooly och jag bestämde mig definitivt att öppna dem. För att ni är så många som har bett om dem här. De var så populära förra året. De kan inte ha haft många, eller så hade de jättemånga och de var ändå så populära. Men de sålde slut på ett kick förra året och jag tycker det är så roligt att de har utvecklat till en 24 luckors adventskalender. Alltså verkligen. Och den ser skitfin ut och jag har älskat förra årets kalender. Så det här är en av de kalendrarna som ni har efterfrågat allra mest i år av alla kategorier. Jag trodde inte att ni var så intresserade av smycken och sånt. Jag hade helt enkelt bestämt mig för att inte öppna några sådana, men ni har verkligen efterfrågat de här. Så det blev de här. Och nu kör vi. Tack jättemycket Mooly för att jag fick de här utav er. Jag ska bara dra ut de här så att jag sen lite enklare kan öppna dem. Jättetaggad är jag verkligen. Låt oss hoppa in och let's go. Den här släpps, om jag inte missminner mig, 1 oktober. Jag hoppas verkligen att jag har fått upp de här videorna innan 1 oktober. Nu kör vi! Lucka nummer 1 i Mooly Collections 24 luckors adventskalender. Och den här är alltså bara fullspäckat med smycken. Okej, jag vill också säga det att det kommer spoilers i den här videon för 12 luckors kalendern. Så om ni inte vill ha några spoilers alls, I'm sorry, jag ska försöka hålla mig borta från dem, men man vet aldrig. Precis som första luckan i den så har vi fått de här guldiga, det här är alltså guldvarianter utav samma vi fick i silvervarianten. Och det här är alltså som små droppar, sjukt fina. Alltså älskar, jag gissar att man inte kommer behöva köpa 12 och 24 utan det räcker med liksom välj en utav dem, det som du tror passar dig bäst. Och så finns det då guld och silver i båda gissar jag. Jättefina små droppar. Man ska lägga allt den här borta kanske. Lucka nummer 2. Där har vi en ring. Och det här är en också en, nej just det, jag ska visa dem så här för det är lättare så, kameran plockar upp. Det här är en ring och det är alltså en, alla ringar är så här ställningsbara. Jag har väldigt tjocka fingrar. Alltså de här går liksom att dra ut så här. Jag har väldigt tjocka fingrar. Och jag, den var faktiskt jätte, den här var mycket finare på mig på lillfingret. Jag har väldigt stora händer och jag har också väldigt, alltså jag är ju tjock liksom, så jag är ju tjock även på fingrarna, men jag har väldigt mycket av mitt fett här, så jag kan ha väldigt lite ringar. Och jag vill bara säga det eftersom vi pratar så mycket än, jag är fortfarande förlovad. Jag har bara lämnat in min, för de har krympt de senaste 100 åren vi har varit förlovade. Så vi har varit och lämnat in våra ringar för att göra dem större. Så jag är fortfarande, panik. Jag får ju då lite panik av ringar för jag är så rädd att de ska fastna. Jättefin ring i alla fall. Jag är ingen ringtjej, jag hoppas inte att det är svin mycket ringar i den här. För att jag upplever att även om saker är utböjbara och man kan göra dem större, så sitter de inte så smickrande på någon som har lika stora fingrar som mig. Och för preferens så tror jag att jag var 67 eller något i ringstorlek. Alltså jag kommer inte ihåg, men vi var ju och mätte då när vi skulle lämna in ringarna. Så alltså jag har ju väldigt stora fingrar, men jag vet inte, jag tycker kanske att de inte alltid är så vältänkta, bara till en viss gräns. Jättefin, jag gillar ju då det här som de också körde på några av smyckena i den andra kalendern. Att de är lite så här. Det ser ut som att man har haft en guldring och sen har man liksom skrubbat på ytan så att det har blivit en liten annan finish. Eller jag vet inte alls vad de gör, jag kan inget av smycken. Sjukt fint i alla fall. Okej. Låt oss köra, lucka nummer 3. Där har vi då det matchande halsbandet. Det är en tunn, lång kedja. Och längst ut på halsbandet så är det en liten, ja jag vet inte, dingelidong, som också är i det här, den här finishen som ringen var på. Alltså jag tror kanske att det är alltså att det är en guldgrej. Och sen är det liksom målat, typ en, jag vet inte vad man ska kalla det, pearl finish kanske. Till den här också så får man också en extra länk. Jag som har väldigt tjock hals också då, eftersom jag är tjock, älskar de här små extra länkarna så att de blir lite längre. Jättefint halsband verkligen. 4. Här har vi lucka nummer 4. Det här är ett armband och det är som en snurrad platt kedja.
Jättefin. Jag är ju återigen, jag älskar örhängen och har örhängen varje dag, men jag älskar inte alla andra smycken. Mest för att, alltså som ni, alltså jag vet inte, det har inte relevans, det vet, jag älskar att överberätta, men jag har väldigt mycket ångest och det gör ju att jag plockar med saker väldigt mycket. Och jag tror att det har väldigt mycket med min diagnosbild och sånt, typ att jag plockar av, plockar på. Det är samma sak, jag har en Apple Watch, den har ni aldrig sett mig använda, typ för att jag plockar av, jag plockar på, jag plockar av, plockar på, jag blir tokig. Så, därför är det lite svårt för armband också, men otroligt fint. Och jag har armband ibland, men då får de inte sitta åt för mycket och så. Jätte, jätte gulligt. Mycket av de här smyckena var faktiskt nästan ännu finare i guld än i silver. Don't kill me. Lucka nummer 6. Oh. Yes! Jag var så här, undrar om alla örhängena ifrån den andra är med de här. Det verkar faktiskt så. Det här är alltså ett par hoops. Alltså, den är en hel rund runt och sen så bara viker man ut och öppnar dem och klickar i då. Det här är min favorit typ av örhänge, när man bara kan sätta i så här. Jätte, jättefin finish, alltså faktiskt helt otrolig. Alltså jag trodde typ inte att jag, vad ska man säga, direkt när jag såg dem så tänkte jag, ah, det här verkar inte vara för mig. Men ju mer jag tittar på dem, båda de här, de silvriga, så absolut älskar. Jag älskar också storleken, den här typen av storlek på örhängen använder jag varje dag. Vad har jag idag då? Ja, jag har typ, de här är från Sparv och de är jättefina. Det är lite den viben liksom. Jaha, ja. Nu vet vi efter nummer 6. Den är här, är det. Vi ska se. I den här då. Ja, vi behöver inte ta ut den här kanske. Flörpen. I den här så är det ett sånt här hårt armband. Som ni vet man kan töja ut och sätta. Precis som det silvriga. Så tror jag. Alltså det är väldigt fint. Åh, den guldiga var nästan ännu finare. Det är väldigt, väldigt fint. Men jag är lite rädd att jag skulle få lite panik. Jag är också så här, jag vet inte om det är en sån här, men de flesta som har typ så bangles eller det så är lite mer, de flyger runt lite, de blir väldigt hårda på mig. Och skulle jag dra ut den här med nu, så skulle den liksom inte, alltså, då sitter den lite snyggare, men den sitter nästan inte kvar, för det finns ingenting på den här sidan för mig att fästa ihop liksom. Väldigt, väldigt fint. Jag tror definitivt att jag kan tänka mig att behålla. Jag vet att jag har några sådana här från Mockberg som jag tycker mycket om och så, men jag kan bara ha dem kortare stunder. Men jag filmar ju mycket och sånt, så jag kanske, ja. Jättefin i alla fall. Jag vet inte vad jag ska ta ut den här lilla flörpen och lägga den på, så att jag kan räkna antalet. Okej, okej. Sjuvan ligger precis under. Okej, sjuvan så har vi en ring. Och den här var också finare tyckte jag än silvervarianten. Det är en tunn, tunn ring med guld då, som har små stenar i sig. Jätte, jättesöt. Mycket, alltså jag vet inte. Jag har ju verkligen alltid varit en silvergirlie. Alltså alltid, alltid varit en silvergirlie. Men på senaste bara, jag tycker bara guld är så jävla snyggt. Jättesöt liten. Den är cute liksom. Den här hade jag faktiskt kunnat tänka mig på. Tyvärr då så hade jag ju, alltså de ser lite roliga ut när de blir så utböjda som jag behöver, because I have big ass fingers. Men väldigt, väldigt gullig. Absolutely. 8 har vi här. Oh yes. Den här kedjan pratade jag med förra. Den är ju som sagt den här, det var ju som armbandet innan. Den är liksom som swirlad, den är platt och sen swirlad. Så jävla fin. Jag vet inte varför jag tycker att det här är så classy. Någonting är det här bara skriker så. Old money. Alltså, jag bara skojar. Men alltså den är verkligen så fin. Och de här ser också rejält långa ut. Vilket jag verkligen tycker om. I love this one. Den blir en keep alltså. 100% en keep. Var det där 8? Jajamän. 9 är här uppe för fan, jag är blind. Oj då, nu fuskar vi. Oh, oh. Här är också ett par örhängen. Och det här, jag pratade om förra året så hade Muli ett par silverörhängen. Eller de kom ju obviously guld, men jag behöll dem i silver. Som jag har använt så mycket, senast bara häromdagen i en av videorna. Men det här är också lite så här. Finishen är bara som att man har knycklat ihop massa papper. Och det är så fint. Det är en hoop och samma, ni vet den här lås- och öppningsgrejen som jag älskar. Det gör att örhängena sitter så skönt. Det är så lätt att ta på sig. Även med naglar och så. För jag upplever att en av de sakerna som jag har svårt med när jag har byggda naglar, det är att få på plutten. Förstår ni? Den här som jag, örhängena som jag har på mig är också såna här. Ska vi se här. Ser ni? Den var liksom hänger, alltså man hänger i den och sen behöver du bara stänga den med tummen. Så du behöver inte hålla på med de här små små pluppelupporna. Och det gillar jag jättemycket. De här är sjukt fina. They are staying with mama. Var det 8? Nej, det där måste ha varit 9. 10 letar vi efter nu då. Nej. Jo, här nere var den. Lucka nummer 10. Oh. Alltså, återigen, den här fanns ju då i den lille. Och den är jättefin.
Alltså det är ju det här jag pratade om med ringar innan. Att de är jättefina och så. Men jag skulle, man kan väl, jag har sett att folk har ringar så här också i och för sig. Det var ju väldigt classy. So nice. Men att man liksom har dem på fler ställen på fingrarna. Men jag som sagt, jag vet inte om jag bara inte är van vid att ha ringar. Men jag känner mig liksom lite, jag tror ju att jag skulle bli absolut tokig under dagen. Plocka. Vet, det tog mig flera år att 100% värde mig vid förlovningsringen. Nu då när jag haft den så himla många år på mig. Vi har varit förlovade sedan, vad är det nu? 2017? 16-17 kanske? Det tog mig flera år i alla fall innan det. Och nu känner jag mig naken varje dag jag inte har den på mig. Och jag har den alltid på mig, annars har jag inte av den någonsin. Okej. Ja, förutom nu då när jag lämnat in den. Lucka nummer 11. Klassiska hoopiluringar. Oj vad fint. Jag vet inte om man får kallare hoops, men allting som är ringar. Nej, de är ännu finare. Kolla. Den är liksom som en, ser ni formen? Om ni undrar varför jag alltid måste täcka mitt ansikte så är det för att jag har autofokus på mina ögon liksom. Kolla. Okej, wow. I'm gonna love this. Alltså så mycket. Okej, det här var de finaste örhängena hittills. Åh jävlar vad fina. Alltså jag tror inte, jag vet inte hur jag ska visa bättre. Ni kommer få se närbilden sen. Åh jävlar. Vad fina. Okej, var det där 11 eller? Herregud, jag dör. 12:an, det är halvvägs bara. Jag har en hel smyckesbutik framför mig och vi är bara halvvägs. Okej, jag tar tillbaka allt i det här. Oh my goodness. Jag älskar ju, om ni undrar vad det är som låter lite, Fredrik är uppe i köket, så om ni tycker att det låter lite grann så vet ni varför. Men kolla, det är som små månar. Assa. Helt otroliga små månar. Alltså de här, otroliga. Vet ni vad, jag tror bara ska pausa lite medan Fredrik diskar eller vad han gör. Ursäkta mitt läte, nu har Fredrik diskat klart. Alltså helt otroliga små månar, jättefina. Alltså så gulligt. Jag har små stjärnor sen tidigare, inte från Muli, men okej, det här är helt min vibe också. Perfekt när man inte vill ha hängande örhängen också. Då älskar jag ha sån här ministads. Också bra att sova i och sånt om man vill göra det. Och inte hålla på. Vad var det här? Var det här 13 eller? Nej, det var 13. Då var det där 12 eller? Det är något annat där. Oj, vilket fint armband. Det här är inte min vibe. Men jättefint. Det är alltså små, små länkar. Och så har den stenar i varje liten länk. Jättefint. Inte alls min vibe. Kallar man det här ett tennisbrits? Det kanske är något speciellt. I don't know. Jättefin i alla fall, men absolut inte min vibe. Men gulligt som tusan alltså. Allt kan inte vara ens vibe. Jag vet inte ens vad jag har för vibe. Jag brukar säga det, jag har ju ingen smak. Det är bara 13. Jag har ingen smak och det är jag stolt över. Det är vad det är. Lucka nummer 14. Örhängen. Oj. Det är som små mini hoops. I den här, ni vet, som jag pratade om innan. Som har den här lite fingersen som det ser ut som lite, att man har rispat på den, förstår du vad jag menar? Jag har ingen aning vad jag ska förklara det. Jättegulliga, jättesmå hoops. Jättegulliga, älskar örhängen ju. 15 har vi här uppe. Och här har vi arm, eller vad heter det, halsbandet i samma som de där stenarna. Riktigt långa alltså. De har också satt de här små hoopsen på olika så att man kan ha den i olika längder. Vilket jag tycker är väldigt smart. Det är ju väldigt inkluderande liksom. Otroligt fint halsband. Återigen, inte liksom riktigt min vibe. Det här är lite för mycket hello, I am fancy for my taste. Men jättefin. Jag tänker inte säga något annat. Jättefin. Allt kan inte vara ens smak. Det var lucka nummer 15. Vi kör lucka nummer 16. Här är nog det som jag var jättetaggad i. Den är också grön. Det här är, jag fick en sån här, jag köpte ju kalendrarna förra året. Och då öppnade jag både den guldiga och den silvriga. Och då fick man en sån här, jag har använt den här till döds. Den är också grön och det här är alltså ett jättelitet smyckeskrin där man kan förvara. Jag har inte varit på en enda resa eller enda liksom lämnat mitt hus en natt sedan ett år tillbaka utan min sån här. Förra året så var brun, personligen så älskar jag ju den gröna. Alltså jag, min reaktion var betydligt annorlunda i lucka nummer 12
kalendersluckorna för att jag blir så grön. Jag blir så glad över att den är grön. Otroligt, otroligt fin. I love this. Jag kommer behålla båda. Från båda kalendrarna för att... obsessed. Okej, okay, lucka nummer 17. En ring och det är en tunn guldring med en liten sten. Very demure, very cutesy. Jättefin. Återigen här, är det min vibe? Nej, vill jag ändå vara så. I am beautiful. Faux show. Ganska mycket ringar eller? Alltså jag har behövt lägga alla smyckena i en liten hög här nu för att jag ska få plats. Jag ska ju visa er närbild på alla sen. Men det är ganska många ringar. Jag antar att många av er gillar det, så jag ska inte klaga. Var det där 17 eller som vi öppnar? 18 har vi här. Fler örhängen. Oj, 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 oj. Och den är lite så här. Okej, jag ska visa först. Den är lite cutesy. Okej, nu börjar jag. Den här är lite swirly, ser ni? Den är inte riktigt, hoppen är inte riktigt rund, utan den är lite så här. Jättefin. Samma sak här, du vet, den här öppningen på örhängena. Jättefin. Alltså verkligen. Jag kan säga att alla örhängena hittills besatt. Jag är mest besatt utav de här som var lite, ja, helt sjukt fina. Jag har bara så fina örhängen resten av mitt liv alltså. Lucka nummer 19. Där har vi ett armband. Jag vet inte riktigt vad det är för. Ja, ni får se själva. Det är som länkar och sen är det som en tillplattad del på varje. Ser ni någon fokus eller? Ja, vet fan, ni ser inte ett skit ni. Jag förstår ingenting. Jättesött litet armband. Det här är jag svårt att se mig själv bära dock. Jag vill gärna ha någonting lite mer. Pjom! Allt där, men jättegulligt. Very cutesy, very demure. Åh nej, nu kommer jag få det. Haka upp med på det. 20, vi går alltså in på de sista luckorna. I, åh. Var det där 19 verkligen? Som vi öppnade innan. Jag kissar ner mig nu. Ja, det var det. Kolla här vad fina. Nej, jag orkar inte. Kolla vad fina örhängen. Alltså ja, det finns inga örhängen jag inte gillar. Det är helt bizarrt faktiskt. Även här är den här typen av, ni vet, lock. Jag har några väldigt lika såna här ifrån märket Sparv vill jag säga. Alltså jag har dem i silver. Alltså de är jättefina, jag gillar de små stenarna. Jag älskar alla örhängen med såna här lockkläsp. Alltså jag har så många. I love them, they're so beautiful. Oj oj oj. They're so beautiful. Jag måste bara stänga av mitt ljud på min telefon. Som har magiskt startat. 21 har vi här uppe. Ett halsband med ett litet hjärta på. Förlåt, men det är det gulligaste jag vet. Jag har inte växt ifrån, ni vet, så här bestis halsband liksom. Det här är det gulligaste jag vet. Ett litet, litet hjärta. Väldigt simpelt. Very cutesy. Very demure. Alltså, otrolig. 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 Okej, ni behöver inte höra mig vråla. Okej, lucka nummer 2. Nej, lucka nummer 22. Very rich person. Jättefina. Här första örhängena som jag känner dock inte riktigt i min vibe. Det är två stycken stora stenar. Jättetjusiga, jättefina. Jag bara ser mig själv använda, du vet, de här ringvarianterna lite mer. Eller månen. Det är liksom lite mer så här. Ja. Cutesy. Ja, men alltså så. Men de var jättefina. Det var inte så jag menar. Det är bara inte riktigt min vibe tror jag. That's fine. 23. En sista ring hoppas vi. Eller så. Det ser ut som en orm. Vänta. Oh, jag ska ju alltid visa er först så här. Annars är det jättesvårt. Kolla. På lilla ormen. Den här är ju obviously också. Åh, oh, den här var lite mer sturdy. Oh. Min kompis Emma skulle älska den här. Hon är en sån Slytherin. Kolla. Jag också. Men hon är så. Ormar. Ja, jättefin. Otrolig, vet du vad? Den där är faktiskt stor chans att jag skulle använda. Faktiskt. Om det är någon av ringarna som vi har fått som jag tror att jag skulle använda så är det faktiskt den här. Gud vad jag önskar att jag hade fått den i silver också. I den andra kalendern. Man kan inte få allt hörni. Okej, vi har 23 där. Det är 24 här. Det är en stor lucka. Undrar om vi har öppnat alla. Jag hoppas verkligen det. Annars så får ni väl skrika på mig i kommentarsfältet. Örhängen och
halsband. I samma. Oh, wow. Kedjan kom även i silver. Alltså är det lilla, kolla. Det är alltså en liten stjärn, vad heter det, blom, diamant eller sten med matchande örhängen. Det här är ju också very cutesy. Och lite väl så här witchy bitch för mig. Men klassiskt alltså. Riktigt klassiskt. Det här passar ju till exakt allting. Och det är ett jättefint halsband. Alltså så himla fint. Ah shit. Det är allting ifrån Mulis 24 luckors adventskalender. Jag måste nästan titta så jag inte har glömt några. Ni kommer få se här nu en närbild. Eller någonstans här i slutet. En närbild på exakt alla luckor. Det är så mycket fina grejer den här. Jag tycker att de har mixat bra. Jag tycker att de har... den här lite broken. Jag tycker att de har mixat bra. Det är liksom lite för alla. Alltså vi har både armband och vi har halsband. Vi har ringar. Vi har örhängen. Rolig mix. Jättebra. Jag vet att de flesta kanske använder antingen guld eller silversmycken. Men min önskan som någon som gärna använder båda är att till nästa år att de skulle ha en bland. Kanske kunde 24 luckor sen vara bland och 12 luckor såna silver och guld. Det är mitt tips till Muli. Tack snälla Muli för att jag fick den här utav er. Det gör mig så himla glad och det är så många av mina följare som har bett om det här. Så jag hoppas att många av er tycker att det är och har varit en rolig video. Missa inte att kolla in 12 luckors varianten ifrån Muli. Det var definitivt värt en liten lookaroo. Och sen så önskar jag er en fantastisk dag. Och så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Vilket antagligen är en kalendervideo. Det är bra, då hörs vi sen. Hej då!